Jobbar du med internationella affärer och vill lära dig mer kring hur utveckla ert företag på internationella marknader? Mitt namn är Jesper Öhn, ansvarig för internationell handel och affärsutveckling på Västsvenska Handelskammaren. Och jag sitter här med min kollega Martin Henningsson som jobbar dagligen med dessa frågor. Och på vår nya kurs Kickstart Internationell Affärsutveckling kommer vi bland annat att lära ut områden som till exempel marknadsanalys, exportorganisationen, marknadsföring internationellt, hur man utvecklar sin försäljning och vad som är aktuellt internationellt. Alltså lite utav en checklista i allt ifrån första stadiet av marknadsanalys till att utveckla affär genom partners dotterbolag. Men även det väldigt aktuella området som är handelsteknik. Och Samtidigt får du träffa oss på Handelskammaren som jobbar med internationella affärsfrågor. Hoppas vi ses!